Jag är en designmästare. Så jag är i krig nu. De ska få en fight. Hej, Marcus. Hej. Har du glesat mycket? Ja, lite grann. Mm. Det har vi gjort. Men är det någon tanke du har med färgerna? Ja, jag tycker om maskrosor. Jag älskar maskrosor. Blomman är gul och bladen är gröna. Varför just maskrosen som är liksom ett ogräs? Det är min mindfulness. Jag går in i mig själv och så tänker maskrosen spricker upp ur asfalten. Och lämnar skit bakom mig och bara kör. Jag har alltid tyckt om det här med country, hatten och bootsen. Och jag har ju hittat Marcus i att vara cowboy. Alltså det är en frihetskänsla och att det är väldigt jordnära. Och det är samma i mitt yrke när jag gör tårtor och skapelser så vill jag ju alltid skapa ifrån mig själv, ifrån mitt inre och ut. Jag älskar choklad och jag äter alltid choklad varje dag. Jag älskar att skapa. Det är det jag känner att jag är på jorden för att göra. Det händer mycket med sitt inre och man blir väldigt glad. Jag blir väldigt glad i alla fall. Eftersom jag tycker väldigt mycket om country och cowboys och eftersom jag tycker om att baka med choklad så följer det väldigt naturligt att kalla sig för cake cowboy.